It wasn't so much an audit as a brutal prison rape with a number two pencil. I'm confused. Did you like it or not? They say I owe them $80,000. So not. But the good news is, if they take everything I own, they'll only get four. $4,000? But I'm not worried, because I have the tools to cope with whatever life throws. There you go. Did I miss it? Lindsay, sweetheart, are you a sight for sore eyes? Yes, good to see you too. Oh, Belle, you're home. Hey, Walter, I think now's the time to tell him. För vårens stora lagerrensning. Massor av produkter till otroliga priser. Köp en 55-tums Ultra HD-tv från LG för bara 10 990 kronor. Både i ditt varuhus och på Mediamarkt.se. Välkommen! Från den 22 februari fram till påsk bjuder Lendo dig på 1% ränterabatt. Ansök om lån upp till 400 000 kronor och jämför låneerbjudanden med 20 långivare. Spara upp till 1000 kronor de tre första månaderna. Betala inte för mycket. Ansök redan idag på Lendo.se. Hej, jag heter Sverigelotten. Det gör jag också. Och bakom oss, där ser ni hur vår Sverigelotten-kompis blir straffad. Japp, och sen är det min. Ja, eller min. Vem vet? Ja, men jag kommer nog ändå att det är min. Ja, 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 det tror jag ju inte alls. Sverigelotten. Vinn 25 miljoner och få allt på en gång. Han vet. Men visste du att Evan Shoulders är Sveriges populäraste shampoo? Det börjar verka mot mjäll efter bara en tvätt. Det rekommenderas också av 8 av 10 hudläkare. För ett hår som ser fantastiskt ut och är upp till 100% fritt från mjäll. Varför välja något annat? Sveriges populäraste shampoo. En hel del av innebär produktion jag har särskilt och ingen förädling här. Jag har ju då en ärtsort som jag har uppkallat efter mig. Den smakar väldigt gott. Bara stor i färsen. Visste du att 8 av 10 under 3 år ligger under cancersjukdom? Nu finns det en lösning.